Ja, det har inte blivit någon minut överhuvudtaget för dig så här långt. Vad känner du? Är det jobbigt att hänga på? Nej, det är det faktiskt inte. Jag visste hur läget var innan jag kom hit och jag var skadad och inte spelat mycket. Mm. Så det var lite bonus att jag kom med, så jag är bara glad att vara här. Men jag känner nu på träningarna, de senaste träningarna, att jag är på väg liksom tillbaka till min 100% form och jag är redo om jag får hoppa in. Så det är inget jag tänker på, jag är redo om jag kommer in. Hur bra koll har du på det här danska laget ifrån det när du spelar i mitt land? Jag har ganska bra koll, man har ju mött de som spelar i Danmark såklart, och vet hur de, sen har de ju några som inte spelar i Danmark, men vi har ju sett matchen också de har spelat här i EM, så man har ganska bra koll på dem och spelarna sådär, man vet vad som väntar. Du är Danmarks förbundskapten så här på presskonferensen. Jag är glad att det blev Sverige och inte Italien. Mm. Hur tror du alltså det? Nej, men de vill väl se sig själva som favoriter och att vi ska kanske ha lite, ja, mycket respekt för dem. Det är väl så jag ser det. Men de får gärna vara favoriter för oss. Vi har visat att vi kan slå favoriter innan. Så det är bara bra för oss. Hur tror du vi måste spela för att vi ska besegra detta Danmark? Som är ju såklart ett väldigt bra. Ja, men det är som vi har gjort med ett bra försvarsspel. Vi släpper inte till för mycket chanser. Och sen även vet vi att vi är bra på fasta omställningar. Som lag är vi väldigt svåra att slå. Även om vi får ett mål i baken så vet vi att det kan vända. Och det vet Danmark också. Så. Finns det någonting som du känner att vi måste göra bättre? Ja, det finns mycket att jobba på. Nu mot Portugal var det ingen kanske jättematch. Även om det blev ju en konstig match också, ja, med tanke på alla resultat. Och precis, det blev ju det. Och det kanske var lite tur att Portugal var klara, om man säger så. Mm. Vi fick ändå 1-1 där och får en poäng mot ett bra lag. Vad frågan så är det? Ja, men om vi måste göra någonting bättre. Så, ja, men det finns mycket att jobba på. Om man jämför med de andra matcherna i England, tyckte ju många av oss att ni kunde borde gett en större chans. Mm. Nej, men alltså, vi måste utveckla vårt spel, tror jag. Att vi ska lira lite mer nerifrån kanske och våga tro på oss själva mer när vi kommer upp och kanske inte ha så korta anfall och så vidare. Att mer hålla bollen inom laget och ha lite längre anfall så kommer vi få fler chanser att göra mål på, tror jag också. Så. Hur jävla skönt skulle det vara att åka hem då till klubblaget efter att ha skickat hem danskarna till Danmark? Ja, helt underbart. Alltså. Det har vi snackat om både med A-landslag och ligor och så vidare, att Sverige är bättre. Så det är väldigt viktigt. Mm. Så tar de ut danskarna? Absolut. Mm. Tack. Tack.